Firenze. Alltså jag har fått ta plats här. Jag vet inte fan hur vi ska... Man kan flytta länge hit. Får väl... Kom. Här. Så är det. Ja. Alltså, Men. Ja, eller det vet jag inte. Får kolla med dem. Funkar va? Är kragen nervikt? Funkar. Glenn. Alla hette Glenn. Vad säger du? Alla hette Glenn. Jättebra. Ja. Jag utmanar dig till att säga det på när du säger domarna utmanar jag. Alla domar heter Glenn i... Just det. Ja. Bowling. Ja. Ja. Är vi inte med i bild kanske? Ja. Bashiro, kapten. Skit i det. Säkert. Annika Norling. Va? Annika Norling. Jag hör inte. Annika Norling. Okej. Okay. Sångare. Exakt så är det.
Östersund alltså som hemmalag här uppe som överraskande vann mötet förra säsongen mot IFK Göteborg. Få blir överraskade om Östersund vinner idag. Det är nästan så att hemmalaget gäller som favorit mot ja, tunga IFK Göteborg får vi ändå säga. Ja, det får man säga. Lite skillnad på lagen historiskt sett, men Östersund är starka hemma. Mm. Se vad Jörgen säger. Hur vill ni spela er match här uppe idag, Jörgen? Ja, om vi pratar anfallsspel till början med så är det viktigt att vi kan hålla bollen också under perioder, att vi kan ha en possession-spel. Kontringar kommer givetvis vara viktiga, vi tror att vi kommer få några sådana, men det är viktigt också att vi kan driva ett eget spel. Det är mycket i alla fall. Försvarsmässigt tycker jag hittar en bra mix med att få upp lite högre på dem och pressa läget för er, men också när vi vet att för att gå till passningsspel och de är skickliga är det så viktigt att vi faller ner lite grann och blir väldigt kompakta och tajta från fastning till centralt betal. Vad vill ni göra mycket bättre än under fjolårsmötet här uppe? Ja, allt skulle jag säga, för det var nog vår sämsta match i år. Och jag tror att det var en av deras tre bästa, så att den har vi glömt för länge sedan kan jag säga. Tack Jörgen. Tack själv. Ändå ett revanschsuget IFK Göteborg som känner sig lite som outsiders den här säsongen, för de har varit uträknade i förhandstipsen. Ja, de har ju varit det. Det var ju mycket inför allsvenskan att de använde som tändvätska, mycket kritik i media om att det inte har hänt så mycket och mycket negativt kring klubben, kanske med ekonomi och annat. Så de har väl sett helt okej ut tycker jag så här långt ändå, även om oavgjort hemma mot AFC senast var det lite missräckligt. Graham Potter, tränare för Östersund. What do you have to do better if you compare to the last match against Örebro away? Well, we have to play with a lot more intensity, that's for sure. Move the ball faster, do everything better. Obviously a tough situation for us in that match, but no excuses today. It's an exciting game, a tough game against a top team. Broa Nouri and Johan Bertelsson on the bench. Why is Nouri not starting? He's just had a lot over the last few weeks. Really took a lot out of him at the start of the week. Felt like Fouad, who's been fresh, can come in there and help us. But Blue has been fantastic for us. So what do you count on from your central midfield today with the Bergqvist and Bachiru? Well, we need to, like I said, we need to be intense in there. We need to be compact. Understand that there's some good players playing in the centre of the pitch today. So it'll be interesting to see how things go. Good luck. Okay. Tack. Graham Potter alltså som ställer upp med det här laget 4-4-2. Här på den här skylten, men det vet vi inte om det blir sen ute på planen. Nej, det är alltid så om Östersund, men kan kännas som en 4-4-2 ändå trots allt. Och med tyngd, lite mer tyngd. Geir är stark, bollvinnare där uppe. Bergqvist lika så på mitten. Också Bergqvist har faktiskt väldigt fina crossbollar som jag förväntar mig att han kommer att lägga ut mot Selma på vänsterkant. För gästerna i IFK Göteborg, ja, där har ju Lennartsson och kompani sagt att det är 4-4-2 som gäller för gästerna. Det är det. Vi spekulerar ju i trebackslinje där också. Men Borik Lander ligger som vänsterback och det är också intressant att de hade räknat med Broa Nouri på mitten och nu blev det lite tyngd i Bergqvist och faktiskt det är Diskerud och Rasak inte särskilt fysiskt starka så det kan ju vara en kamp för dem att ta på Östersund. Jameson borta, Hussein på bänken och Rex i en lite droppande roll och alla heter Glenn i Borlänge. Ja, Glenn Nyberg heter i alla fall. Så det är alltså huvuddomaren den här kvällen. Ja, en av de mest lovande unga domarna i Sverige. Och det är Östersund som sparkar igång den här matchen. Spelar från högre bild mot IFK Göteborg. Hemmalaget vann alltså fjolårets hemmamöte. Mycket spännande att se hur den här matchen utvecklar sig. IFK Göteborg har sett ganska bra ut så här långt i allsvenskan. Även om de bara spelat 3 omgångar. Framförallt imponerade Blåvitt borta mot Sirius. Det blev vinst på det som kallas för en potatisåker. Ja, men annars är det ju en match man skulle kunna jämföra lite grann med den här. Alltså att Sirius, ett spelande lag, passningsinriktat. Precis som Östersund, dock så var det totalt skilda förutsättningar som du säger Jesper. Med den här planen som är konstgräs och den andra som inte var så lyckad just nu. Marsson sticker på djupet, Vidgren spelar hem. Han släpper och så får vi stifta mer bekantskap med Andreas Andersson. Här då. Björdal som hade flera alternativ där i mitten. Ja, men en aggressiv spelare Björdal, en explosiv spelare som var ett bra bollvinst där, även om jag tycker att Vidgren var lite för och
nonchalant så kan man inte göra i tidigt av matchen, tycker jag. Det är självförtroende. Andersson där alltså. Och då Ali Keita på bänken. Risker med hörnan. Det är en bra hörna. Den går långt bort mot Rex. Ingen göteborgare där. För att nicka Tom Pettersson undan. Så kan kontringen komma. Rodos ganska ensam. Så ryper Sören Rex ner och stänger till. Tom Pettersson. Säsongen mot Blåvitt, det som öppnade målskyttet i den matchen. Ingen överraskande då när det målet kom, för Göteborg hade inlett ganska bra i den matchen. Sema. Kan utmana. Ingen frispark den här gången. Björdahl sätter fart. Bachiro hinner in framför. Väldigt stark målvinnare. Ja, en viktig spelare för Sosur Bachiro, helt klart. Klok. Så sätter Sema fart. Titta, här går det undan. In i offensivt straffområde. Spelar in också! Gero kommer in och avslutar. Men en av de bästa målvakterna i allsvenskan så här långt heter Pontus Dahlberg, och han gör en ny fin räddning. Ja, för det var lite lurigt, för det kan vara en sån här situation där målvakten kan tro att han ska släppa den där Gero, men han är snabbt i slag, snabbt avslut också. Snabba reflexer från Dahlberg. Ta den första stolpen sådär som man... Han ska göra, ja. Men det är, som sagt, kan vara lätt att tjuva lite. Svåra gjort en samma. Skapar bollen in mot just Gero. Bollen är i Göteborgs. Ja, första chansen i matchen. Stekhet får vi ändå säga. Östersund och avslutningen kom från Alhaji Gero. Och framförallt Ken Sema, som naturligtvis är den som ligger bakom väldigt mycket i Östersund. Otroligt snabb och stark teknisk. Men det jag är mest imponerad av är att han har egentligen det hela paketet. Att han använder sin kropp otroligt bra på att hålla undan försvararna, samtidigt som han har fin teknik och speed. Ja, bra touch. Dixerud här som gick på någon fint. Han var inte riktigt van vid Sema, tror jag. Sett honom. Men han hängde framförallt inte med i löpningen där. Skön duell annars från januari-turnén. Emil Salomonsson också, landslagsman på ligalandslaget. Två möts lite på träning också. Sema och Salomonsson. Vidgen spelar vidare igen mot Sema. Kibi. Som släppte på ett, uppe på den andra kanten för Sema. Viggen kan komma på överlapp. Tom Pettersson. Bachiro. Och vi kan vinna den där bollen. Här är Rex slående djupet på Björdahl. Elias Maromarsson sticker. Ja, Tom Pettersson som läser den där. Intressant ändå att se IFK Göteborg där i mitten av Bachiro i bollen. Tre stycken blåvita spelare runt honom snabbt, stängde ner ytorna och vann boll. Verkligen talat om det, tror jag. Ligga tätt när läggruppen. Mattias Bjärsmyr här, en riktig surskalle. Men på ett positivt sätt, får jag säga. Vinnarskalle. Pratar med dem här lite innan match. Och just att de är så lågt i förhandstipsen har stärkt gruppen, tycker jag. Nej, det är klart, det måste man använda som tändvätska, helt klart. Det är ändå IFK Göteborg vi talar om, och den historik de har, så ska de vara med i toppen i diskussionerna också varje år. Klart att det känns lite extra när de har blivit kritiserade. Jag pratade också med honom, han sa då här innan att det är det här man spelar för, va? Och då pratade han om vädret, för det är bitande. Salomonsson med en väldigt fin boll in på Tomasson, och så Rex som inte får frispark där i duellen mot Tom Pettersson och blir liggande. Jag tror faktiskt det var rätt där ändå, för Tom Pettersson stannar upp innan och kolliderar och stoppar och bollen är borta där. Ingen fara med Sandrix. Frispark istället för Östersund, för Edwards.
omställning senast det begav sig här alltså i cupfinalen mot IFK Norrköping. Tycker det har gått i borta spelet, men här hemma trivs de. Sema och kompani. Sema som dribblar. Får väg förbi Diskerud igen. Faktiskt tar sig tillbaka på ett bra sätt den här gången. Diskerud får frispark. Mm. Har gjort IFK Göteborg där. Dubblar upp med två spelare. Diskerud och Salomonsson. Man en sån smart avkliver in framför. Du säger det också, Jeppe, att vinden som finns emellanåt kommer den rätt starka kastvinnaren är i ryggen på Dahlberg, alltså Göteborg har vinden i ryggen. Det är bra att han finns att tillgå här nu när Albeck är borta. Det är inte helt olika varandra i spelstilen de här två. Bjärsmyr fram och tar ett snack med huvuddomare Nyberg. Ja, eller tvärtom kanske Nyberg som sa till Bjärsmyr att klara det från varning den här gången. Men det var tydligt att det var spelförstörelsen. Höll fast Geir och plan. Men smart, rutinerat försvarsspel kan man väl säga. Så här tidigt blir det ingen varning nästa gång. Pettersson som lyfter. Som känner snuff även han i det här läget. Marsson. Väldigt bra mot Sören Rex. Väg att hålla i bollen och luras lite grann mot Papagenopoulos, men det var bra tajmat av försvarsspelaren. I sin match med U-laget här i dagarna. Rex lyfter in den här bollen. Ut till en hörna. Hur gick det för Bovikland? Bovikland han blev utvisad efter 20 sekunder i U21-matchen med Malmö FF. På bortaplan också. Jag åkte hela vägen ner och så tog det 20 sekunder. Så. Målchansutvisning. Mycket tveksamt enligt båda lag. Väldigt bra för han och i höstas. Ja, verkligen. Vilken dispark. Bollen in mot Romne allra först. Sebastian Eriksson kan släppa bollen tillbaka. En hands. Tyvärr för Seppes del, så att säga. Lite olyckligt. Sen fick Diskerud en liten tillsägelse av Glenn Nyberg. Domaren sköt iväg bollen. Petit Tester så här. Men det är också en sån grej som skulle det hända någonting mer så kan det bli varning. Pettersson. Lämningen för hans del alltså. Spel i hans bästa position som mittback ordinarie dessutom. Ja, viktig match för Tom Pettersson såklart det här. Med tanke på att han var ganska kritisk mot IFK Göteborgs spel här i våras. Som lyfter den där väldigt fint mot Godos där borta. Ja, en härlig mottagning. Bollen kommer in också av Godos. Passerar alla, inklusive målvakten Pontus Dahlberg. Men vilken härlig bollbehandling av Saman Godos efter en fin passning av Tom Pettersson. Ja, det där var fotbollsgodis som man brukar säga. Ett läcker nedtagning i fart av Godos. Bra boll först där av Tom Pettersson och sen nedtagning och tar med sig bollen. Riktigt elegant. Skicklig på. Där håller han en hög internationell klass, så att säga. Det är tekniskt svårt, alltså, ska vi veta. Vi behåller farten bra också. Sema. Väg förbi Salomonsson som stänger till. Det är bra gjort. Ja, tar på armen lite, men ofrivilligt. Omarsson sticker till. Det är en väldigt bra boll. Papagenopoulos kommer emellan. Omarsson jagar hela vägen.
Han spelat av Andreas Andersson och Omarsson löpstark. Fortsätter att springa mot Tom Pettersson. Intressant Jesper också att se så här inledningsvis. Spelat har vi gjort 11 minuter ungefär. Då har jag sett Douglas Bergqvist från mitt fältposition stå och slå. Tre långa crosspassningar från en sida till en annan. Och det är tydligt att man vill ha honom in för det. Vända spel snabbt. Tom Pettersson, den fina passningen sen också till Bollius. Det blir ju så, om lagen vill krympa ytorna för spelskickligt Östersund som de ofta gör, då tränger man ihop sig på en sida, då gäller det att kunna vända spel snabbt för att hitta ytor. Kibi. Vidgen. Sema. Vidgen på utsidan. Bra tålamod nu för hemmalaget som fortsätter rulla. Sema. Ja, nära att den där bollen går fram mot Bachiro. Tom Pettersson som kommer först in. Papagiannopoulos räcker där och stör. Offensiva spelarna i IFK Göteborg stör hela tiden. Försöker snå åt sig bollen högt upp i plan. Ja, precis. Snabba ligger på rullen här. Och det är fina dribblingar. Det går inte hela vägen. Bort istället av Dahlberg. Istället för Tobias Hussein kan man säga här på topp för Göteborg. Tuff Jörgen Lennartsson kan jag tycka är bra med sina uttagningar. Boman har varit bra och sen bänkas han och så Hussein har varit bra och bänkas han för att man känner att det är rätt taktiskt. Och konkurrens. Ja precis, det är ju konkurrens. Samma med egentligen efter försäsongen. Bo Wiklander hade sett stark ut tyckte många, men satsas på Pierre Smyr Rogne. Det är också en konkurrenssituation där. De har gjort det bra sen dess. Fördelen av att ha spelat mycket tillsammans tidigare också. Björdahl. Bergqvist. Kibi. Där nere just nu. Bollen stannade upp i vinden. Ja, det är lite lurig. Det var när vi stod där nere också kände man att det kom och gick vinnarna där och biter ordentligt. Okej, spelarna känner inte det som är igång, men sitta på bänken kan ju vara lite små kyligt idag.
Göteborg. Bacchidou kan bryta. Kan Östersund ställa om istället. Edwards. Uppe på vänsterkanten för Widgren. Bollen kommer också. Har Sema med sig. Gero finns där inne i mitten. Och det är Björdahl som bryter. Bergqvist. Widgren igen. Bacchidou. Samman Goddos nere vid hörnflaggan. Kibi och Tom Pettersson. Bredda Widgren, Tom Pettersson skjuter, varför inte? Ja. Träff från Tom Pettersson. Dahlberg håller den där bollen. Det kan ju bli en fladderboll här i vinden också. Precis. Också. Det blir en tuff kollektion. Alla klarar sig där, den duellen. Marsson. Kan släppa, det kommer skott istället. Det var en fin löpning. Titta här då, alldeles öppet! Vilket läge som dyker upp. Bättre chansen så där får man ju inte. Sebastian Eriksson på nick, men han kanske skulle fått bollen i första läget istället. Framförallt gör han en väldigt bra löpning där. Nu först kommer det svart. Bollen kommer rakt ovanför honom i stort sett. Det är inte helt lätt att styra ner den faktiskt, men han gör det väldigt bra Sebastian Eriksson där. För tack vare att han tar den löpningen så får också Jomarsson lite mer tid för avslut. Dock så blev det ju blockat, men just det här att följa upp så öppnar för annat. Rassak. Kiwi. Som kontrollerar den här matchen. Bollen mot Goddos. Där inne finns Gero. Här kommer fler spelare. Blåvitt spelade sist på den och vi har hörna för hemmalaget. Här kan man ju vara starka. Gjorde mål på hörna här i cupfinalen. Första mål. Mm. Och de har ju faktiskt ett starkt ut. Goddos på högerkanten där mot en något positionsovan Bovik Lander. Det har kommit ett par gånger i mot en situation. Var det Samuel Mensa som inte finns med idag. Frispark för IFK Göteborg. Papagiannopoulos som trycker undan ordentligt. Den är vid målvakt, om jag såg rätt. Gero, svårt att kontrollera den där. Riktigt fint. Och så Anrexa, snabb mottagning och petar undan den kvickt. Kvickt vid dansken. Lyfter och Marsson sticker på djupet och Pettersson vikar ner. Nära Pettersson. Gerdal hand dit. Och här istället. Och Widgren som tar bollen av honom. Väger att vinna den tillbaka och då är Östersund som får inkast.
Passningen han fick. Jasak får inte riktigt med sig bollen. Gero, Edwards, Bachiru, Sema. Det är bara Bovic Lennart nickar inte bort den där på vinst och förlust. Den styr ner bollen till Fiskeröd i det här fallet. Han växer in i halvleken. 0-0, hetaste chansen i Östersund efter 3 minuters spel. Kent Sema avslutade Gero med Dahlberg gjorde bra rätt. Här då. Fiskerud. Det var lite illa ute där. Då har vi tufft ett par dueller. Omarsson, det var väldigt fint på ett tillslag. Rex, här kan du gå undan mot Papagiannopoulos. Sören Rex in i offensiv straffområde, han är stark där. Och Papagiannopoulos är ännu starkare. Väldigt bra försvarsspel, för Rex hade fått några decimeter på honom. Han tog sig tillbaka och använde sin kropp på ett mycket bra sätt här. Han vet precis om sin egen snabbhet också där, Papagiannopoulos. Först tycker man kanske han släpper en väldigt stor yta på Rex att gå på. Men för det första så täcker honom utåt mot en sämre vinkel från mål. Mot egentligen den sämre foten också, Rex vänsterfot. Och sen visar sig att han är minst lika snabb och han upp också. Just där att styra motståndarna bort från mål istället för in, det är väldigt, väldigt viktigt. Edwards. Här kommer inspelet. Det är bra mot Gero. Väldigt, väldigt fint anfall. De två emellan kombinerar. Gero och Edwards. Och avslutet kommer den där passningen. Det är så härlig när den kommer inåt och bakåt i plan. Ja, det är också bra löpning av de andra som drar med sig lite folk. Och Gero stannar kvar. Men just det här. Ett tillslag ut på kanten. Och sen tar ny yta och får tillbaka den på ett tillslag. Gero som kanske inte alltid har varit en... en sådär briljant typ att spela och titta på. Lite stabbig, inte bäst teknik. Tycker även han utvecklas mycket här i Östersund. Ser väldigt trygg ut med boll och viktig nu med lite tyngd som kanske saknar annars. Framförallt imponerande i mottagningsspelet på sistone. Det var en bra cupfinal också. Ja. Samman Godos. Får med sig bollen i första läget. Här kommer Edwards. Ja, inte lika bra inspel den här gången, men han kommer i bra löpningar där ute. Ja, där gick det undan. Bra Östersund-kontring. Dock lite besvikelse i det här tillslaget. Eller väldigt dåligt egentligen. Det ska man klara av bättre. IFK Göteborgs backlinje var inte helt synkad där. Då kunde Godos få lite nytta. Distans.
en liten klack av växt mot Omarsson som når fram också. Papagiannopoulos där och försöker bryta. Lyckas med det också. Väldigt god timing den här gången också. Douglas Bergqvist. Pirouette får ju bollen med sig också, släpper ut den. Och sen står Edwards. Publiken emot sig här, domarna. Ingen som tyckte Edwards var offside där inte. Nej, det är klart som inte gjorde det. Men riktigt härliga dragningar. En spelsugen har varit läcker att titta på hela tiden här i den farten. En helikopterfint och sen en sköna tunneln där. Godos. Funktionell också, den här fint. Jag tycker att Saman Ghoddos har sett pigg ut riktigt ordentligt. Spelsugen här. Det visar sig från bästa sidan. Eriksson stickas på den där också. Har lite bråttom också nu. Eriksson vill ofta nå Omarsson tidigt. Ja, det är tydligt att de känner det till såklart. Att de vet ju att Omarsson är en duktig djupledslöpare. Det vill man såklart utnyttja. IFK, ÖFK. Ja. Lex slår den där. Björdal som pressar Widgren lite för hårt till frispark till slut. Mattias Bjärsby börjar om. Salomonsson. Lyftningen ut i tomma intet. Plockas ner av Tom Pettersson. Relativt stängd matchbild så här långt. Ja, precis. Jag tänkte detsamma. Östersund som har varit framme i några halvlägen i några situationer där sista passningen har gjort dem besvikna. Annars hade det kunnat bli något farligt. Men så är det ganska låst om du säger det. Kanske det ska upp att det står 0-0. Den slår upp mål i Allsvenskan med de 22 där ute. Det är Mikael Diskerud. Hittills alltså. Det är bara gått 3. Ja, IFK Göteborg ligger ju också, som Jörgen Lennartsson var inne på, ganska så avvaktande i sitt försvarsspel. Går fram och sätter press ibland, men har annars stängt ytorna på ett smart sätt. Men nu försöker man hålla i också, som Jörgen Lennartsson sa. Vi vill inte bara kontra, vi vill försöka ha lite boll längs backen. Björdal. Kommer lyftningen in. Det finns bara Andreas Andersson. Bra gjort av Björdal, men sen blir han lite naivt stressad där. Det fanns läge att rulla runt lite till och sätta han inne på vinst och förlust och så fanns det ingen i straffområdet. Han får sig mer och mer ändå i spelet, ser det ut som. Ja, han har ju definitivt någon spännande där med farten och som du säger, det är lite företagsamma. Kliver dit, tvekar inte. Precis. Försöker spela sig igenom. Edwards släpper ut mot Kibi. Bollen kommer in. Östersund spelar, men ingen som når upp på den där. Boll istället upp mot Omarsson. Tom Pettersson tar emot, släpper bra mot Widgren. I pressat läge. Går vidare mot Bachiro. Kapten alltså den här ikvällen. Sema. Ja, utmanar Bjärsmyr och fixar hörnan. Ja, lite härlig sekvens här nu med fart från båda lagen. Alltså. Bra försvarsspelare i Göteborg också. Gillar när Salomonsson flyttat Sema i läget innan utan att frysa om bollen. Flyttar bara bort spelaren och försvarar på det viset. Sen när man tittar på en del flaggor och en del tröjor här att det blåser rätt ordentligt.
farligt läge. Precis där den ska komma på Douglas Bergqvists panna. Han misslyckas helt träffa bollen. Gäller att hålla där pannbandet uppe på hörnan. Ja, och Göteborg tappar faktiskt bort honom här lite. Missar helt, han förstår en och nickar. Det är klart ändå lite svårt när det är spelare framför som missar bollen precis. Också ner, blev en bindel där. Ja, det har du rätt i. Så kan det inte gå till. Bjärsmyr. Östersundsspelarna ligger och lurpassar i sina positioner. Försöker stänga av. Precis, och här fick ju egentligen Rasak gjorde det bra. Och Göteborg fick ett läge att sätta fart och kanske såra Östersund när de inte låg i positioner. Men då var man inte alls där och visade sig för Bjärsmyr. Diskerud försöker lyfta, träffar inte alls rätt. Rex hjälper till i defensiven. Diskerud igen. För det mesta i offensiv väg hittills. Och Pettersson igen. Lyfter dock den här gången mot Geros och nickar ner och flaggar inte igen. Flera gånger offside nu på hemmalaget. Framför de här längre bollen. Lander till Bjärsmyr. Salomonsson. Får man att Gero nog att lurpassa där också. Och eventuellt stänga till den här passningen hemåt i plan. Disciplinerade Östersund i sin defensiv. Ja, det är de. Och Göteborg får inte mycket ytor att spela. Det har inte varit egentligen något organiserat spel från Göteborg. Ett anfall egentligen när man rullade runt lite. De har inte fått till det ännu. Men samtidigt så tror jag inte det är helt det viktigaste. Jobbig smäll här. Ja, väldigt tuff duell som slutar illa för båda spelarna. Ja. Tomasson tar sig åt ansiktet. Och Papagiannopoulos. Väldigt hög boll som båda går på. Och där, aj då. Aj, aj, aj. Det ser så jobbigt ut på alla plan. Det är smäll för Omarsson som får en smäll när Papagiannopoulos är på väg ner. Ja, både upp och ner ser det ut som. Ja. Omarsson ligger kvar och verkar ha ont. Han gick inte upp i duellen riktigt utan han kom fram och sen stannade han kvar med böjt huvud. Och då fick han först en smäll som är nog den som var den värsta. Om det var knäet i ansiktet eller vad det var. Och sen fick han armen på väg ner. Till just Papagiannopoulos uppe på fötter åtminstone. Ja. Ser okej ut men tyvärr kommer båren fram. Ja. Omarsson ligger och vrider sig i plågor där nere. Ja, det såg. Det är ju inget oschysst i den här situationen direkt utan båda försöker komma in i det och riktigt ont på Jonasson. Knäet i ansiktet ser det ut som. Ja. Det är lite konstigt, han kommer in konstigt där, Mario Jonasson, med huvudet ner och Papagiannopoulos tittar på bollen och löper in. Och det blir en kollision som är rätt otäck. Ja, han försöker skydda sig i första läget på något vis. Och han var i helt fel position. Lyfts han upp i alla fall på egen maskin. Det ser ut som att han har fått en blåklocka nu. Ja. Det ser lite småjobbigt ut när han kliver av ändå och vinglar lite. Men
värdering det här, och de har ju alternativ på bänken helt klart. Ja, det där byte. Färdigspelat för Omarsson. Tråkigt. Första starten för året. Det var en succé får vi ändå säga för IFK Göteborg under hösten. Ja, verkligen kom från. Inga större förväntningar på honom när han kom till Göteborg, men verkligen gjorde han det bra. Vad är det som kommer in? Det borde vara Tobias Hussein, va? Det är den spelartyp som mest är lik Omarsson, så att säga. Precis. Och dessutom en spelare som är i form. Så Göteborg med 10 man just nu, så kommer jag ihåg. Vidgen. Mokivi. Väck spelar sig igenom. Sammangodos. Blåvitt har sjunkit ihop betänkligt nu. Ja, men de ligger ändå väldigt bra i positionerna, tycker jag. Där står nu Tobias Hussein redo att komma in. Bachiro! Där byter Razak. Stöter vidare fint. Gör dem. Kan tempo växla. Har Rex med sig där inne. Bara 3 blåvita. Ja, hålls i tröjan. Släpper på Rex! Vilket drömläge för IFK Göteborg och vilket förarbete av Björdal. Som dessutom hålls i tröjan på väg in i straffområdet. Otroligt bra gjort av norrmannen här. Pausfintar och sen så tar han sig igenom här. Först tror man ska vända hem kanske. Pausfint och sen bara emellan spelarna. Här är väldigt bra. Det är Bergqvist riskabelt försvarsspel. I straffen med att dra han i tröjan. Och det är ju enligt regelboken straff. Men bra gjort. Så väldigt lugnt. Släpper in en i rätt läge. Riks som vanligt tajmar han sin löpning väl. Hussein inne på plan nu. Vi ser sen alltså. Sett pickar ut den i fjol av det vi har sett hittills i år. Framförallt mot Sirius borta var han ju strålande. Mera i Göteborg, mera Björdal. Frispark den här gången för Blåvitt. Läge. Krokar i, Bergqvist krokar i lite här i Björdal, men eftersom Björdal är bollförande så är det frispark det här. Mm. Många blåvita som är intresserade av den här. Diskrud lämnar. Tobias Hussein kanske. Mm, Salomonsson, fin högerfot. Skott som gäller här kanske, eller? Så ut så. Han kommer ett skott i muren. Titta, Rex bjuds på det där läget. Upptäcker inte att bollen ligger vid hans fötter. Olyckligt för Sören Rex. Ingen Victor Nilsson Lindelöf frispark det där riktigt, Jeppe, va? Får ni gå? Ja. De som inte har sett det, kolla fotbollskanalen. Ja. Det visar inte en gammal Benfica-spelare. Nej, det var riktigt viktigt. Ja. 1-1. Alla som kände till att Nilsson Lindelöf hade det där i registret. Tillbaka till händelserna här nere nu. Sista 5 minuterna. Östersund IFK Göteborg 0-0. Här kommer Björdal. Han har flera spelare med sig. Öppet på högerkanten Salomonsson. Så kan stå den här på 1. Det gör det också. Öppet! På bortet för Hussein! Är bollen inne? Oj, domaren dömer direkt. Hörna. Svårt att säga. Andersson är på den. Är hela bollen inne? Men det är ju
nästan till omöjligt för domarna att ta också utan hjälp. Ah, han är så het ändå i läget. Tobias Hysén kommer in perfekt på det här inspelet från Emil Salomonsson. Ja. Ser ut att ha gjort 1-0 för IFK Göteborg med en räddning av Andreas Andersson. Men vilket anfall. Suveränt lovigt anfall. Mm. Härlig boll in från Salomonsson. Diskar och lyfter in. Här kommer nästa chans. En liten klack. Det blir skott! Wiklander håller sig framme minsann. Hur var det då med den där bollen? En rysare. Björdahl igen som lägger ut en fin boll här. Och... titta på det här inspelet. Emil Salomonsson helt perfekt förbi Tom Pettersson skruvad. Och så kommer avslutningen. Ja, det ser ut som han hinner innan linjen, va? Hela bollen ska vara... fenomenal räddning av Andreas Andersson. Hur hinner han ta sig tillbaka in i situationen här? Ja, det är foten först, handbollsräddning. Ja. Och sen upp på armen. Naturligtvis väldigt svårt att se, men man ska komma ihåg att hela bollen ska vara över linjen för att det ska godkännas. Så det är spontant såg det tveksamt ut, tycker jag, att hela bollen är över. Ett anfall som förtjänar ett mål, tycker jag. Det är otroligt fint. Först samarbetet Hussein Björdahl och sen ut till Salomonsson. Och det inlägget på ett tillslag. Perfekt slaget. Björdahl sätter fart. Tom Pettersson kommer först in. Andreas Andersson med... säga, matchens mest avslörande prestation så här långt. Den där räddningen. Återigen bara imponeras över Tobias Hysén. Hur han tar sig in i lägena och hur han avslutar. Han har det där kvar i sig. Ensam. Facebook, ja. Göteborg har verkligen vaknat till nu och inte bara den här chansen utan också skapat en del bra anfall. Björdahl har varit het. De har kunnat lyfta upp laget lite. Skönt att få det med sig in i pausen. Även om det är ju frustrerande kanske att inte bollen vill in. Man känner ju Blåvitt någonting helt annat än i fjol när man går in och sätter sig i pausvilan. Om det här resultatet står sig. Diskrud lyfter en ganska lång boll. Andreas Andersson enkelt. Plockar ner den där bollen. Klassiskt så att säga, brittisk anfall. Lång boll upp på Geir och nickar ner och sen det är det man brukar förknippa med Östersund FK. Bollen in, en nick av Douglas Bergqvist igen. Söker Bergqvist ett par gånger om. Tobias Hysén. Så här såg det ut från en annan kameravinkel. Det är en väldigt bra räddning och ja. Det ser ut som ett väldigt bra domslut också. Ja, precis. Den här kameran är bra. Den kan aldrig vara över den bollen, jag kan inte tro. Men reflexer och bra räddning. Och ja. Måste vara frustrerande. Tobias Hysén är inte helt varm i kläderna. Även om han gjorde bra prestationer i läget innan här så skulle han kanske kunna styrt dit den lite mer mot linjen. Eller mot stolpen men. Vilken spelsekvens. Björdahl, Salomonsson, Hysén och sen räddningen av Andreas Andersson. Som kom in istället för en duktig Keita som hade lite jobbigt senast mot Örebro men var väldigt bra tidigare i cupfinalen bland annat. Ja, båda målvakterna imponerar så här långt. Ja, Hysén släpper ner väldigt bra till Rex. Björdahl kommer utanför igen. Flera blåvita som är snabba i den här omställningen. Östersund, många spelare tillbaka på rätt sida. Salomonsson vill ha den här. Får den också. Öppet in i mitten. Passningen kommer också. Skott utifrån. Ett hyfsat läge ändå för Abdulrazak, men han får ingen vidare träff på den där. Nej, han blev kanske lite störd av sina lagkamrater också där som kom i vägen för honom. Men återigen, härligt anfall. Och Salomonsson, när han får chansen, då vet vi att då följer han med upp. Och Göteborg, som vi pratar om, kommer nog gå ganska nöjda in i pausvilan.
Första halvleken är över. Den slutar mållöst. Även om IFK Göteborg var väldigt, väldigt nära. Tobias Hussein hade nästan ett avslut som passerade mållinjen. Men som sagt, en drömräddning håller den här matchen mållös så här långt i Östersund. Det är väl ganska stilt i matchen egentligen. De har någon bra chans i början och vi har väl någon bra chans, eller det är ju en jätteräddning. Så nej, lite stilt, ja, men det finns chanser. Nej, men vi vet att de är bollskickliga på det här underlaget och på deras hemmaplan, så vi just defensiv så vill vi ha det ungefär som vi har det nu. Sen offensiv så kanske vi vill spela lite mer, men man ska inte skrika efter för mycket. Inte 100%, när det blir aldrig. Inte du heller, va? Ja. Tack så mycket. Tack. Har vi din brorsa här, så är han också här. Vad som fan. Ja. En fin bild. Den sparar. Oh fan. Tror man inte. Du ser inte likadana ut i år, Östersund. Nej. Ayesh saknar dem. Hossam Ayesh. Även om han kanske inte... Vem skulle han spela då? Då skulle man inte haft Geir, och då skulle man haft Godos, Sema, Ayesh. Där har du lite jobbigt anfall att möta, va? Ja. Bertilsson. Bertilsson också. Men han är ju som han är. Han är ju lite upp och ner ändå. Väldigt fin, men kan också försvinna otroligt mycket. Jag har dubbla strumpor, men det är ändå lite småkylt i fötterna. Ja, det är. Vi borde sätta oss och ta en
går de in. Bra målvakt. Måste hjälpa varandra tycker jag och släppa den. Ja. Vilken chans. Papagiannopoulos, bra försvar. Ja. Och Alexander. Han är på främre stolpen och han... Aldrig inne. Nej, den är inte inne. Fel vinkel, men ja. Häcken, 5 poäng på 4 matcher. Ser Häcken? Tuff torsk, eller? Ja. Jag menar 5 poäng på 4. Omtuckna. Prasak har varit ganska bra också. Vem? Prasak. Ja. Alltså. Ännu lite tveksam spelare att spela.
målvaktstavla. Kom bakom. Magisk skiva det här. Ja, ja. Underbart. Kärleken väntar. Visst känns det som att... Jeppe, jag är ledsen, men det blir ingen final idag. För dem? För City. Nej, det ser så ut i alla fall. Nej, men det blir det inte. Nej. Det är avgjort. Det är avgjort redan. Men bra jobbat. Ligan är viktigast. Men den viktigaste matchen är ju på torsdag hemma mot United. United! Mm. Vann idag, igen. Ja. Här kan det, här kan det avgöras. Nej, vad är det för mottagning? Oh. Bedrövligt av Özil. Ja. Özil som missar den mottagningen så och ja. Kommer ur. Han är slut. Han är slut! Özil är slut. Vi kan säga så här också, medan vi sitter här och väntar på Graham Potter, att Özil är slut. Jag har precis sett en chans här. Han är slut. Vi kan avslöja det här. Vi kan avslöja från Östersund, Jämtkraft Arena, att Özil är slut. Ja, så är det. Det är så att de flesta har faktiskt skitkläder med sig och det är inte så långt till Åre härifrån, så det är bara att ta sitt pick och pack och dra. Ja, det är väl lite så. Kallt är det i alla fall. Ja. Graham Potter, what do you think about the first half? Yeah, it was tough, as expected, a tough game. Did okay. We need to be a little bit more positive in the final third, but generally okay. Something you want to improve in the second half? Like I said, I think we've got into some decent areas, a little bit more positive, a little bit more aggressive in that final third. Is it cold down there? It is a little bit, probably a bit warmer than it is up where you are. Okay. Okay, good luck. Cheers. In the second See half. You. Han tar ju på sig mössa där. Det var väl helt rätt. Graham Potter. Ser ut som om huvuddomare Nyberg också fryser lite grann faktiskt. Funktionalitet före estetik. Ja. Lovit rullar igång den här andra halvleken. Nej, det är ju bra. Man ska ju försvara mest. Ja.
Han kändes som att han var på gång nu faktiskt. Sett ut spelare med mer pondus senaste matcherna. Formidabel innan den där skadan får vi ändå säga. Ja, precis. Och det känns ju som att det är lite, tänds ett litet hopp här nu hos Göteborgs fans. Man sett på olika forum. Eftersom han kan bli en ledare där bak verkligen. Godos en liten knuff i ryggen. Ingen frispark. På varandra de där två. Oviklander. Sebastian Eriksson är ju van att få rätt så ofta höra en del många lag som kan provoceras lite av honom. Sema. Ta en yta och som är lugn så vänder han tillbaka sen och så har man fått med mycket mer spelare i alla fall. Björdal med ett par finter innan han närmar sig straffområdet, söker av alternativen. Anders Wiklander. Iskrud. Bra öppning av Rex. Då på väg mot dansken, här kommer Gero istället för Östersund. Mot Bjärsmyr får han frispark. Och för IFK Göteborg där, när man vänder spel som Björdal gör mot Boviklander så får man ju inte riktigt det naturliga drivet upp. En vänsterfotad vänsterback som Jameson hade kanske tagit med sig bollen då och flyttat upp en 30 eller ja, 15-20 meter i alla fall. Men på Boviklander är det inte lika naturligt. Han söker sin högerfot och så kanske det blir med istället en chip. Det blir lite annorlunda spel när man har en högerfotad mittback som vänsterback. Oj, men där är definitivt... Han irriteras för de här två, Anders. Ja, där kan han nästan ta upp ett kort på Godos domaren här. Om han känner av hur det har varit dem emellan. För det var en lite ful eftersläck. Sebastian Eriksson kan ju reta gallfeber på spelare. Det har han gjort nu på Godos. Ja, det har han gjort. Och nu så... säger domaren Nyberg just det där också, att jag vet vad som händer nere i hörnet, men han klarar sig från korten då. Tillsägelse. Ja, det är ju bra att man inte viftar för mycket med kort i och för sig, va? Men det blir en tydlig markering från domaren Glenn Nyberg. Får vi hoppas att det inte kommer att bli fler dueller. Eriksson mycket irriterad i alla fall att det inte blev varning. Ganska tydligt att han ville bara markera lite grann här sammangått. Det var ju mot Sirius förra bortamatchen i IFK Göteborg. Då var det också en rejäl situation med Sarfo där och Eriksson. Ja, det är en spelare man vill ha i sitt lag, Sebastian Eriksson. Ja. Inte emot sig. Inspark. Tobias Hussein. Matchens bästa målchans. Föga överraskande. Sen han kom in för Elias Maromarsson och huvudtränare Lennartsson har sitt blåvitt inte förlorat i allsvenskan så här långt in i den fjärde spelomgången. Inte främsta utmanare med SM-guldet utan snarare utmanare om att vara ett av topplagen så att säga i Göteborg den här säsongen. Operera lite i det dolda. Här är Rex. Vända om. Får en liten knuff. Ja, och fick otroligt nog. Domaren Nyberg kom i hans väg. Men det var inte helt lätt heller för domaren där. Han vände tillbaka och kom han i vägen. Razak här. Det var en väldigt bra match. Det var, om man pratar med folk på förhand här så är det lite ovanligt för honom. Han har inte spelat så mycket. En utmaning att komma här mot ett spelskickligt Östersund. Nu har han legat bra. Som mår bra, får vi det på, tycker han själv, och matchläkaren säger att allting verkar under kontroll. Men vilar ändå en ren säkerhetsåtgärd när det gäller Omarsson. Det var ju positiva nyheter. Diskerud, här är bra gjort mot Rex. Vänder ut fint mot Björdal, ja, han får faktiskt tag på den där bollen Björdal.
har disker ut på insidan. Här kommer Salomonsson också. Här kommer bollen in mot Tobias Hysén, och det är väldigt fint av Papagiannopoulos som bröstar ner till egen målvakt. Han har en otroligt bra match också, Papagiannopoulos, som har varit följsam och lugn också. Ser man som inte sett så mycket av, han är väldigt snabb med boll. Det får Blåvitt erfara här. Det är en väldigt bra tackling av Björdahl på boll, menar huvuddomare Lennie Nyberg. Helt rätt tycker jag spontant av Nyberg här, så att vara på boll. Kiwi lyfter ut mot Gottos. Det är Rognes som kommer först. Bra timing av Norman. Ja, Östersund saknar ju såklart Ayesh en del. Bertilsson finns ju på bänken. Här finns ju väldigt starka offensiva kort. Mm. Ayesh saknas definitivt med sin speed. Alltså, han har varit farlig med det. Här då, Gero ner mot kortlinjen. Hundan av Rassak till slut. Jonas Bergqvist vinner andra bollen. Papagiannopoulos mot Edwards. Bra brytning, Bovik Lander. Kommer den långa bollen, Sebastian Eriksson mot Tobias Hysén. Andreas Andersson är långt ut och det är nära att Hysén når fram på den där. Vilken duell det höll på att bli mellan de två. Det skiljer bara centimeter i slutändan. Så som Andreas Andersson skulle gå på bollen med huvudet och nicka bort den här väldigt enkla. Men då väntar han ner den och då har han nästan Hysén fram. Jag ser senare, det är imponerande. Ja, bra. Släpper ut med Björdahl den här gången. Söker ny position, Björdahl med en fin fint. I nästa läge, en brytning. Helt korrekt av Vidgen. Vi talar om Hysén, en Glenn Hysén-brytning av Vidgen. Ja. Det är lite av Björdahls faktiskt, där nere tidigare också. Många bra brytningar. Något att glädjas åt här i kylan. Absolut. Jag tycker också att andra halvlek har känts lite friskare. Ett mer duell och bra. Vi hade den här med Gordos Eriksson och lite fight. Douglas Bergqvist lyfter. Gordos fick inte med sig bollen, glömde den så att säga. Bacchiro är väldigt stark, han håller undan. Upp mot Gordos. Bergqvist vänder ut mot högerkanten. Här kommer Mokibi farande. Ställs mot Bovik Lander. Tvingas vända hem. Papagiannopoulos. Till slut hittar ett alternativ. Gero. Edwards. Ah, det där var ingen vidare boll. Inget Salomonsson. Nej. Kan byta. Det är ingen bakåtpassning. Det blev lite liv på läktaren. Men jag kände direkt att man får kanske säga det. Att det där var ingen medveten bakåtpassning. Så. Det var en bra brytning. Det var det. Och självklart får han plocka upp bollen där. Lagberg. Kiwi. Lyfter. Det är en väldigt bra löpning. Saman Gogos kommer in framför Romne. Faller och får frispark. Fällningen precis utanför straffområdet. Mm. Absolut utanför. Titta på situationen igen. Där, en liten knuff av Rogne, det räcker. Ska det vara frispark? Alltså jag tycker det ser definitivt ut som det är någon form av kontakt och det stör honom så pass mycket. För det handlar ju inte om att det är medvetet att man kapar, utan det handlar om man råkar snubbla in med någon, så är det ändå frispark. Det är utfallet som räknas. Så. Inga större protester från Rogne heller. Nej. Sema Gordos. Sema har gjort mål härifrån tidigare. Ja, det är ett perfekt läge för en vänsterfot. Flera Östersundsspelare som står där och stör också i Blåvitts mur. Är det där den ska gå mot de röda?
Benzema skjuter! Bra räddat Dahlberg! På en mycket fin frispark av Ken Sema. Ja, Pontus Dahlberg är ju det. Han är född 99 alltså. Ja. Fantastisk räddning. För som att, han spelar i Blåvitts mål. Jag tittar här. Han ser den ganska sent, reagerar sent. Men han har räckvidden och tar något litet kliv innan. Men är ändå liksom så pass med att han kan täcka andra sidan. Väldigt bra slagen frispark också. Lågt. Börjar påminna lite grann om Isaksson när han slog igenom i Trelleborg. Tycker jag påminner ganska mycket som av honom. Och Jörgen Lennarsson sa ju det till oss också, Jesper, en gång när vi var på Gamla Ullevi idag inför premiären var det faktiskt. Att det är som Isaksson, det rinner av honom nerverna. Det känns inte som att han bryr sig så mycket, utan han är lugn och trygg. Precis som Andreas Isaksson. Stannar ner och studsar. Bra slagen frispark av Sema. Och Potter har bytt mussat. Första halvlek och andra halvleksmössan. Men Östersund har definitivt kommit igång igen nu i andra halvlek och inte bara skapat chanser utan fått in lite mer spel. Oj, väldigt fint av Rassak. Ja, en bra match. Mycket bra match. Och här kommer Björdal. Här går undan. Två Östersundspelare kommer emellan. Tom Pettersson, väldigt bra, får hjälp av Vigen. Och stänger nästan Björdal som visar upp mer och mer av de kvaliteter som tagit honom till Brighton. Snabb genombrottsspelare. Här är han igen. En av Blåvitts bästa får vi säga här ikväll. Ja. Ja, närmar oss timman spelad. Kan tänka mig att IFK Göteborg är hyggligt nöjda med hur den här matchen har sett ut. Jörgen Lennartsson har ju dessutom något trumfkort att spela ut. Mikael Boman, nästa målskytten, finns kvar på väggen. Ja, det är ju så att man kommer hit här som IFK Göteborg eller som AIK eller som Malmö FF. Det är inte lika självklart att man ska ta 3 poäng för Östersund. Det är ruggigt starka hemma. Och därför så tror jag håller med dig om att det är en relativt okej matchbild för IFK Göteborg så här långt och Jörgen Lennartsson. Samtidigt så tror jag att han kommer att gå för de här 3 poängen om det här står sig länge. De har ju gjort ett byte redan, ska vi komma ihåg. Jomansson tvingades gå ut, så de har bara 2 kvar. Rex tar emot. Rassak, så vi kommer ihåg att Lawson Sabba debuterade ju förra säsongen här. Och hade väl ingen vidare lycka. Nej, får man säga. Bättre för Rassak. Jag tar han sig mot knäet eller axeln kanske det är bara. Ja, det är nog axeln som sitter där uppe va? Ja, men han satt, jag tyckte han tillsatt knäet också lite förstår. Jag hoppas inte det, för hela axeln är knäet. Nej, det är nu uppe bara. Ja. Han ramlar tungt där, inget oschysst. Han träffar bollen, Bashiru. Sen schysst också att han spelar ut bollen. Men man inte måste göra det. Men jobbigt om det skulle vara något problem med Sören Riksa. Det är en av de absolut viktigaste spelarna i IFK Göteborg. Ja. Hetaste spelaren under våren. Höga förväntningar på sig när han kom in i seriespelet här. Som vi var inne på tidigare, knappt 4 500 åskådare här i Östersund. En liten missräkning för arrangören får man säga. Ja, verkligen. IFK Göteborg är ju ett publiklag så att det borde ha kommit lite fler kan man tycka. Har kört nacken till lite grann, Sören Rex. Han kliver av efter behandling. Men det ser ändå ut som att han går ganska okej. Okay. Ska nu kunna vara redo att hoppa in igen. Han gör sig redo för att komma tillbaka in i spel. Ja, bra. Pettersson.
Jonsson missade där lite grann. Sema kunde profitera på det. Fixade en hörna. Skön duell igen där. Salomonsson har bit i, men han gör det bra. Timman spelar 0-0. Och i den här andra halvleken kan Sema med en sylvass frispark som räddades av Pontus Dahlberg. Här kommer hörna. Edwards i bra skottläge. Skjuter! Och den kan inte Dahlberg komma åt. Den sticker iväg mot det bortre krysset. Första målen för målet för säsongen är ett faktum. Och det såg ut på det här viset. Det är det här. När man står utanför där så gäller det att hålla lugnet. Han lägger bollen till rätta. Och sen bara dunkar ni bort. Och jag tror Dahlberg ser den bollen ganska sent eftersom han har en del spelare framför sig. IFK Göteborg har inte haft någon som riktigt täckte upp utanför. Då tar det tid att hinna fram. Och du ser där, det är två, tre spelare framför Dahlberg. Det är svårt för honom att hinna med det där. Otroligt bra skott också. Den skruvar sig bort med kraft och precision. Många blåvita emellan, men han får lite sådär skön skruv på bollen också. Ja. Vänder den runt ett par blåvita spelare. Det var just det här lugnet när han tar emot bollen. Lägger den till rätta. Stressar inte i avslutet. Och sen med skruvad vrist. Otroligt bra avslut. Svårt att säga vart den här matchen var på väg faktiskt, men till slut alltså utdelning för Östersund som leder 1-0. Återigen första målet efter hörna. Precis, hörna igen. Det är viktigt, viktigt i lite stängda matcher att man kan ha fasta situationer som öppnar upp. Ken Sema, där inne finns Goddos. Sema utmanar, får en frispark. Så svårt att läsa i de här situationerna. Jag tycker att han springer nästan rakt på Salomonsson här, men bollen åt ena hållet och spelar den rakt in i... Ja, lite otroligt men jag tycker jag, för... Men okej, han går ju ändå dit lite med sidan till, en höfttackling från Salomonsson, så att... Okej, okay. Men jag sätter reprisen så kanske jag mer kan hålla med domaren över. Ja, målet tände hemma publiken sannoliken. Thomas sitter på rejält från läktarplats. Östersund leder mot IFK Göteborg, 1-0. Bra frisparksläge. Edwards igen. Runt buren, Dahlberg har den där. Kolla den där. Ingen retur. Imponerande målvaktsspel. Mycket starkt att hålla den. En bra frispark igen här. Hårt slagen, folk framför, men Bjärs med att säga håller bort Gero rutinerat och sen in i skopan. Skönt att komma åt bollen innan studs också. Dahlberg lyfter upp mot Hussein och skarvar den här bollen mot Björdahl. Väldigt bra av Björdahl. Som kommer först in i duellerna. Han är explosiv och stark och vinner de där duellerna också, Björdahl. Ja, han har varit väldigt bra idag och visat potentialen. Det kan vara läge för en snabb replik här för IFK Göteborg. Björdahl igen. Han släpper tillbaka. Diskerud. Rasak. Tillbaka mot Diskerud, det är en bra boll. Riktigt bra boll, det är Vidgren som är där med en tå. Ja, jag tycker Rasak gör en lysande match faktiskt. Ser lite stabbig ut i mellanlåt, lite kantig. Men den där passningen är så väl avväg. Jag har spelat sig till en ordinarie plats framöver. Mm. Albeck är ju svår att peta i sig, men... Det finns i alla fall, visar att det finns alternativ för Jörgen Lennartsson. Ja. Bollen över linjen på hörna. 60-50 minuten. Nej, olycksarena. Lennartsson så här långt. Förlusten i fjol alltså nu underläge. Frågan är, kan Blåvitt vända på det här? Ganska jämnt innan målet. Även om Östersunds andra halvlek kändes bra. De var heta i situationer och skapat en del lägen innan målet. Tionde matchen för IFK Göteborg sedan inledningen av 2016 på konstgräs. Blåvitt har bara vunnit två matcher på konstgräs. Det här kan bli Blåvitts sjätte förlust på de här 10 matcherna. Mm. Det gick
såklart. Ju högre antal som läggs på där, ju jobbigare blir det att ta sig an konstgräsmatchen, för då blir det en grej. Men idag så spelas så många lag hela vintersäsongen på konstgräs, försäsonger. Det blir inte riktigt samma grej, och samtidigt som planerna också blir bättre och bättre hela tiden. Konstgräsplanerna alltså. Vinsten har kommit mot ett Gävle som åkte ur Allsvenskan och ett GIF Sundsvall som i höstas då i oktober månad var helt ur form. Då kommer byte för IFK Göteborg. In kommer Mikael Boman. Som sagt, från gång för Boman så här långt i Allsvenskan och ut med Sebastian Eriksson. Som ändå fått kriga på där ute på vänsterkanten. Kanske inte hans optimala position. Nej, och blev väldigt tydlig vänstermittfältsroll idag också ute på kanten. Och inte så mycket in i mitten. Fick mycket, kriga mycket, inte synt så mycket i spelet. Men nu är det ju Boman på topp och Hussein kanske då i något droppande forwardsroll. Och sen så kommer Sören Rex att ta över vänster mittfältsrollen som Eriksson hade innan. Det är han ju som allra bäst när han får komma rätt vänt, Sören Rex. Mm. Inte att komma in och skjuta från vänsterkanten. Rassak släpper bollen vidare mot Rogne. Bra beslut igen. Rex spelar in fint. Tycker jag han får nu. Ja, Boman är stark. Helt annan spelstil har du där. Då får du in den typen som kan bara stå och hålla undan försvara. Man kan sätta upp på honom och sen kan man då löpa mot honom. Han har ryggen mot mål. Man kan komma rättvänd och han kan sätta en spelare i läge. Det är rätt så skönt att ha en sån alternativ att sätta in. Tillsammans med Hussein så har du två väldigt bra kompletterande eller forwards. Mm. Rassak som sagt. Ja, en jättefin match så här långt. Halvvägs in i andra halvleken. Jag konstaterar att Robert älskar Glenn. Det vet vi sedan tidigare, men även den här domaren i Göteborg har haft Glenn Nyberg i 8 tillfällen och vunnit 7. Aldrig förlorat med Glenn Nyberg. Det är statistik för allt numera. Kan man ta med sig det också, som något har lite hoppet vid liv här vid slutet. Det där är en farlig boll. Det är alldeles öppet där borta. Försöker Björdal utnyttja. Andreas Andersson slår en mer eller mindre en blindpass rakt ut i banan. Eller i planen får jag väl säga. Ja, det där är ju en lustig situation. Det är när man vill spela sig verkligen över varenda situation. Och Widgrens passning först, den här är ju inte skön hem till egen målvakt. Han tvingas ut i vänsterläge och så försöker han då lägga upp det. Den är farlig. Den är mycket farlig, men jag tycker ändå att det är Widgrens första passning som är boven i dramat där. Precis som inledningen av matchen. Rassak tappar bollen där. Det är bra. Bachirou. Han har spelare med sig. Godos är en av dem. Bachirou. Släpper mot Gero. Gero kommer inte kort in, kan inte göra så mycket av den där Rogne ute i den hörn. Rassak som vi går runt mycket, tappar på lite, mycket farligt läge. Och Bashido gör det här bra. Godos också den löpningen, öppnar upp väldigt, kunde fått den. Väljer han Gero, men den första touchen från Gero var inte toppklass. Nej. Och då försvann läget. Från spelminuten, det trummas på från läktarhåll. Östersund, hemmafavoriterna, leder med ett mål mot IFK Göteborg. Här kommer samman Godos hörna. Ja, ett avslut som inte blir något tryck i från Pettersson. Och vi kan börja om. Pontus Stabberg lyfter mot Tobias Hysén, väldigt bra. Mot Diskerud, lovet med flera spelare på väg framåt i planen, får frispark. Jonas Bergqvist som är där. För att förhindra att Lovit kunde vända spelet snabbt och skapa någonting från andra kanten. Rex över på den högra kanten. Här kommer Rassak. Ja, det är väldigt bra Rassak. Rex försöker nå in mot Tobias Hysén eller Mikael Boman. Det blir en hörna istället. Andreas Andersson måste skrika där och ta den. Ja, jag förstår att de är irriterade. Widgren har bara bröstat hem den och där är det bara för Andersson att kliva ut och skrika att han ska ha den. Fint anfall igen, Rex som väntar lite längre med passningen där snett inåt bakom. Emil Salomonsson
Många vid straffpunkten, bollen kommer dit också. Och så kommer skott utifrån. Rogne försöker plocka ner den där. Var hamnar den till slut? Ja, det är Björdal som har den, men det är frispark för Östersund. Väldigt olyckligt för Björdal. Som kommer in och tar bollen i perfekt timing, men avblåst för farligt spel. Kommer upp högt med Diana Sulan. Lite flipperspel innan bollen hamnar här inne. Där får Björdal lite oturligt frispark mot sig. Ja, det är en värderingssak. Det är en sån här gråzon. Men när det är motståndarna straffområden så kan det bli att man blåser frispark där. Man sätter upp Sulan, men det känns som att man tar bollen. Haft oflytt i straffområdena får vi säga, Björdal. Färdigspelat nu. Ronald Mukivi. Då kommer en riktig hemmafavorit in, Broa Nouri. Som har en fot i det mesta. Östersund skapar framåt normalt sett. Ja, verkligen en fin spelare. Intressant är nu att IFK Göteborg vill att Nouri ska kasta inkast, men han säger att jag ska inte spela på den sidan. Utan nu ska de ändra om lite här i spelsystemet. Vi får se hur det ser ut för Östersund om en stund. Ser man över på högerkanten i alla fall. Douglas Bergqvist kliver ner på högerbacken som det ser ut. Vi släpper hem Tom Pettersson. Försökte nå Bacciro, den hamnar hos Emil Salomonsson. Rassak tillbaka mot Bjärsmyr. Här är Björdal som kan sätta fart igen. Disker ut tillbaka mot Björdal. Bra blåvitt anfall, Emil Salomonsson lyfter. Och den sista avgörande passningen som inte är lika bra. Ja, Tobias Hussein fullföljer hela vägen där. Precis. Får man ett inkast med jobbet läge för Östersund egentligen tar sig ur. Bara kvarten kvar. Trenden är tydlig vad det gäller Östersund. Förluster på bortaplan, men högt starka hemma. Ledning just nu alltså med 1-0. Om man får in Nouri, det tror jag definitivt man vill ha på grund av att han är så bolltrygg också. Man vill få fast bollen lite mer och sätta fart på den där. Och då har de ett mittfält med Bashiro, Nouri och Edwards. Ganska spelskickligt. Det är en bra frisparksläge nu för IFK Göteborg dock. Målskytten Edwards. Mycket folk uppe vid offensivt straffområde, såklart Diskerud lyfter. Det var ingen bra lyftning. Alibi frispark kallar man det nästan. Och lyfter in en sådär. Ingen kraft och ingen precision. En slice. Bjärsmyr. Hög lyftning mot Boman den här gången. Faktiskt där och stör lite grann. Mm. Men denna gången hörde jag till och med ändå upp hit Andreas Anderssons röst när han skrek på bollen. Mm. Bra målvaktsspel. Andreas Andersson, Rodos lyckas inte plocka ner den där. Det var en läcker hemåtpassning av Rogne. Just det, precis att han hade Dahlberg fri där. Gero går ner på vänster wing i försvarsspelet, så att säga. 4-5-1. Godos ensam på topp. Sema till höger. Gero till vänster. För att täcka ut. Diskrud på en touch. Lyckas inte nå Salomonsson. Salomonsson som en extra anfallsspelare där ute nu. Väldigt högt upp i sin högerbacksposition. Här ute för att kunna slå sina inlägg. Bollen kommer in också. Ja, den är inte så dum mot Boman. Andreas Andersson kommer upp väldigt högt på den. Boman ligger och lurpassar på bortre stolpen. Salomonsson har ju en mycket fin inläggsfot. Ja. Ner ut mot Sema nu på den andra kanten.
Benzema. Mot Bo Wiklander så utmanar han, håller väldigt hög fart. Bo Wiklander där och stör honom lite grann. Hänger inte alls med i löpningen. Riskabelt försvarsspel av Bo Wiklander där, även om han lyckas nu så hade han träffat benet på Benzema så hade det kunnat vara straff. Ja. Gick undan. Ja, det gör det. Det är en spelare som är ganska övertygad om att utländska klubbar har bra koll på Benzema. Den spelartyp han är, stark men ändå snabb och teknisk. Får bollen här igen. Då är det full fart hem för Bo Wiklander. Jobbigt att försvara sig som vänsterback här ute för Bo Wiklander som får sätta fart igen. Tar lite tid att trampa igång hela maskineriet för Bo Wiklander. Typiskt mittback, det är inte helt lätt att spela vänsterback, även om han gjort det stabilt. Fiskerud undan, Rex, Bergqvist kommer in hårt. Razak. Bra, blåa Nori, Razak ligger kvar. Fick ont efter den där duellen. Tar sig för knät, Nori försöker spela igenom. Hur gick det med Razak? Ser ut att ha väldigt ont. Fastna gräset där. Typiskt det här. Förhoppningsvis inte så farligt. Men vad gjorde han där? Så, ja, och kanske kan. Fastna lite i gräset som du säger, Jeppe. Går i alla fall igen han har. Ja, verkar okej. Som snappar upp bollen istället. Här är Bachiru. Det var svårt att göra någonting i det här läget där laget ligger under. Boman har inte riktigt kommit in i matchen i spelet här. Intressant med bytet Potter gör också. Sätter in Nori för att få just det här spelet. Lugnt, håller i boll, låter Göteborg jaga. Det är frustrerande. Bachiru och Nori på mitten. Skickliga taktiker och bollspelare. Sema. Nori. Edwards. Så offside. Vita spelare med sig. Björdal finns där. Käppar sig till en hörna. Ja, jag tror man har viktigt slit för att få fram en hörna till. För det kändes ganska farlig. En bra kvalitet i touchen här, Salomonsson. Lyftningen kommer in och så kommer skott! Mot bortre krysset. Mikael Boman, vilken chans för IFK Göteborg. Och touch på vägen ut som ny hörna. Boman,
lyckas kontrollera den här bollen. Kommer ny hörna, väldigt hög. Rasak. Bland det sista han gör innan han byts ut. Lyftet in igen mot Boman. Här kommer Rex. Lite otur med studsen, annars hade han kunnat skjuta direkt där, Sören Rex. Det blir kontring istället. Här är Edwards. Den där kan Bovi Klander kontrollera. Det blir inkast till slut för Saman Ghoddos. Och IFK Göteborg kan byta. Abdurazak kliver ut. Och Bosson Sabba kommer in. Sabba får en ny chans att visa upp sig här alltså i Östersund. Kliver in till höger på mittfältet. Och Björdal över på vänsterkanten. Offside, va? Yes. Mm. Sören Rex i någon typ av offensiv position på mitten. Jag tror han är. Alltså, då, han och Diskerud spelar centrala mittfältare. Men han har väl en liten större frihet att ge sig iväg, kan jag tänka. Sen har vi också sett att Salomonsson har kommit upp lite mer. Det är ju en svängd balans i IFK Göteborgs backlinje, ingen tvekan om det. Bovik landar lite mer defensiv och då måste högerkanten lyfta höger. Där har man nu två spelare som får bollen. Sabba plockar ner den här bollen bra. Salomonsson försöker nå Sabba igen. Aj, aj, aj. Läckert. Ja, läckert. Bashiru. Man är lite övertänd när man kommer in på det här viset sent i matchen också. Jag vill visa. Viktig också, Bashiru har berömt honom mycket redan. Han har haft lite skadebekymmer och varit borta, men gör ju också en lysande match idag. Fattigmans Matuidi. Jag vill nog säga att det är lite mer tekniken då än Matuidi, även om Matuidi har funktionell sådan. Björdal. Järsmyr. Tiden går. IFK Göteborg ligger under. Ska de hitta på. Här är Rogne. Vänder ut mot den här högerkanten som IFK Göteborg använder nu. Systematiskt som det ser ut. Sabba ut mot Salomonsson. Inlägget kommer. Tack vare att Rogne tar fram bollen där så tvingar han Östersund till att krympa ytorna lite. Centrera lite mer och då blir det fler ytor på kanten. Eller större ytor på kanten. Ja. Det är helt fel att bygga upp spelet på vänsterkanten och sen krossa över mot höger. Hörnaslagen. Sabba igen, bara inkast. Det kanske bollen har fastnat här nere nästan. Långt inkast mot Diskerud. Blåvitt med mycket folk uppe. Borta den här straffen och Drogne vinkar. Salomonsson med nytt inlägg. Bollen kommer in, bort av Edwards. Nu kommer det här klassiska skedet i matchen när ett lag ligger under och lyfter upp nästan hela laget. Det kan bli en del högre, längre bollar in mot offensiv straffområde nu. Salomonsson igen. Diskerud. Göteborg kan vända. Järsmyr. Sökte Boman. Rex. Det är lite svåra passningar. Det blir hela tiden den långa bollen. Nu får IFK Göteborg försöka spela lite mer genom mittfältet om de kan. Rogne. Sabba. Den är fin i och för sig. Björdal. Ja, fintar lite grann. Kommer loss till slut. Rex. Sabba. Bovik Lander ligger och smyger i straffområdesgränsen. Bollen kommer in till slut. Hussein lyckas inte skjuta där. Bort av Edwards igen. Den där blir ju perfekt i Saman Ghoddos. Mot två blåvita spelare. Rogne gör det väldigt, väldigt bra. Men delar också ut en knuff och får frispark. Och varning dessutom. Ja, det var en bra brytning av Rogne. Men möjligen delar han också ut en liten knuff där. I samband med den där situationen som ger honom en varning. Möjligen. Det är svårt att säga tycker jag spontant. Så ser jag inget direkt oschyssta. En liten arm där. Ja, okej, liten armdragning. Och så går det så fort. Det är ett sånt bra läge för Östersund. Därför kommer varningen upp också. Löper i fatt. Ghoddos. Tappar balansen kanske av den där touchen.
Curtis Edwards tackar snart av för den här kvällen. Förmån för Bobo Solander. Bobo som inte bara har ett skönt namn, det är en spelare som har varit med hela vägen från Division 2. Ja, då har vi frambärare för Östersund, det verkligen. Edwards, 23 år som du sa, ut och Hugdal kommer han ifrån. Då har man ju ett bra samarbete med mycket engelsmän som kommer dit först och gör det bra och sen vidare. Men otroligt vilken spelare man hittar där också som kan förädlas i Östersund. Mm. Från ingenstans igen. Stort trupp ändå Östersund förfogar över med. Många spelare som går in och gör ett förtjänstfullt jobb. Ja, han har ju roterat väldigt ofta och friskt. Potter, och det gör ju att många spelare, det är inte så stort steg att kliva in från bänken helt enkelt. De känner sig trygga i mönstret. Ja. Men det gäller ju också att de håller nivån när man ska rotera. Normalt sett så har inte en allsvensk trupp mer än kanske 16-17 riktigt vassa spelare där. Max. IFK Göteborg på väg mot första förlusten i årets allsvenska. Ny svår bortamatch har det blivit för Blåvitt här i år igen, alltså borta mot Östersund. Ja, men det här är en av de absolut tuffaste bortamatcherna, så det är inget konstigt. Bara se om Göteborg kan göra någonting drastiskt här nu. De har ju Hussein och Boman på topp. Ska de lyfta upp någon annan spelare? Rognel tar stora kliv nu framåt, så det ser ut som att det är han som kommer att vara med där uppe. Holberg lyfter väldigt långt mot Rognel som kan skarva den där bollen vidare. Boman försöker ta sig in framför pappa Giannopoulos. Ja, och Rogne stannar kvar, så det är helt klart så att den sista tiden här så kommer han att vara extra forward. Långt inkast att vänta. Björdahl som blir liggande. Bergqvist, en hårding som får en varning till slut. Östersund tycker att spelar ju på bollen, men det känns som att Björdahl är emellan i första läget här. Och blir rätt ordentligt tilltryckt. Han är stark, Douglas Bergqvist. Ja. Men det måste ändå köpa att det där är frispark. Tuff satsning, så den genererar också en varning helt okej. Okay. 89 minuten, Mix Diskerud med den där bollen. Bättre den här gången, Rogne försöker nicka dit den. Ja, vänder väldigt fint, inspelet är också bra, Boman. Kommer åt den här bollen, men det var svårt att nicka den mot mål. Får någon kraft på den där nicken. Intressant att höra hur mycket tillägg där också. De har jobbat på här, Blåvitt. Oj, vilken nedtagning Gordas. I 90:e minuten. Vi får 4 tilläggsminuter. Broa Nouri. Tappar bollen, är inte riktigt uppmärksam, men tar den tillbaka. På väg att tappa den mot Rogne. Ner för Bjärsmyr. Bacirou kan faktiskt vinna bollen tillbaka. Släpper fint ut mot Sema. Sema med riktigt bra läge. Kan gå in och skjuta här. Skjuter! Via Blåvitt spelar ut till den hörna. Ja! Bjärsmyr spelar den där rakt i gapet på Bacirou. Gav Östersund en fin möjlighet att helt stänga den här matchen. Hörna igen, och då blir det en kort variant att hålla i bollen möjligen. Ja, men 4 tilläggsminuter, det är ganska mycket det, så att länge att hålla i bollen. Och då blir det garanterat IFK Göteborgs inkast, ja. Diskerud kliver några meter. Blåvitt lander. Ingen åtgärd från assisterade domaren. Blåvitt lander kan kasta långt. Rogne förlänger den där bollen.
En skruv långt mot Rogne igen. Tufft duell där inne. Pachanopoulos tar sig mot höften. Bollen ska flyttas tillbaka en bit. Mm, men det här är ändå avstånd för Boriklander att nå in mot Rogne i straffområdet. Pachanopoulos lite ont efter duellen senast. Siktar mot Rogne. Rogne kan förlänga den här bollen över norrmannen. Nytt inkast för IFK Göteborg. Man släpper tillbaka här mot Bjärsmyr. Nej då. Det blir ett långt inkast igen mot Rogne. Där är Boman. Han är stark där. Försöker nå Rogne. Douglas Bergqvist. Lyfter mot Godos. Där är Bjärsmyr i ryggen. Ingen frispark. Den där vinner Godos. Över Bjärsmyr som är där. Försöker förhindra Godos. Ingen frispark. Godos ska springa sig fri. Öppet där borta. Han släpper den också. Öppet för Nori som också släpper. Och vilken räddning sen till slut. Vilken målchans det blev. Bobo Solander var nära att göra 2-0. Salomonsson, vilket block. Magnifikt. Rogne klackar med sig bollen. Och där borta är Björn Dahlsson faller. Det är straff för IFK Göteborg. Han får straffen till slut. Han höll sig tröjan i den första halvleken, kunde mycket väl ha fått straff då. Andreas Andersson, den stora hjälten i den första halvleken för Östersund, kommer ut. Och som så ofta när målvakten kommer ut i det här läget så är det bara att peta och sticka förbi. Och då är det lätt att träffa spelaren. Se på den här chansen. Han kommer helt fel, Andersson. Inget att säga om. Touchar med armen också. Och ja, spontant. Rätt domslut, tycker jag. Han kommer helt snett ut, Andersson. Ja, vi vet ju att Andreas Andersson får chansen att revanschera sig här lite grann. Och det är Emil Salomonsson som gjorde det där underbara blocket i anfallet innan. Nu såg jag att Bobo Solander var offside, så det hade inte varit mål ändå. Men det blocket, med den känslan han har gjort, räddat ett givet mål, kliver han dit nu. Det är Emil Salomonsson normalt sett en säker straffskytt för 1-1. För att hålla IFK Göteborg obesegrade i Allsvenskan så här långt. Mot Andreas Andersson. Skjuter i mål! Det är utjämnat för IFK Göteborg. 1-1. Och kanske får Göteborg med sig en poäng den här kvällen ändå. Efter en sen utjämning i 93 minuten på straff. Emil Salomonsson. Efter att Henrik Björdahl fixat straffen. En av planens bästa spelare den här aftonen. Ja, vilket självtroende. Han kliver in med stensäker straff här. Hårt i fel hörn för Andersson. Det känns som att han är stensäker på vad han ska göra. Och som sagt, han räddade ett givet mål första. Tar med sig den energin in i straffen. Men bittert för Östersund och Andreas Andersson som släpper till en onödig straff när man har kommit 4-1 i läget innan. Ja, Saman Ghoddos. Ja. Broa Nori. Som valde att passa i det läget. Nori, passningsgeniet. Mm. Det blev kanske en passning för mycket. Andreas Andersson pressas lite grann. Tom Pettersson, vad ska han göra av den här bollen? Det blir en lyftning bort mot Sema. Det finns lite tid kvar. Båda lagen tror jag kommer att försöka. IFK Göteborg får inkastet. Vi är uppe på 94 minuter, men Göteborg gjorde både mål och firade och kanske går vi upp mot 95 innan huvuddomare Glenn Nyberg blåser av. Här är Björdahl igen. Stark i den här duellen. I nästa mot Papagiannopoulos blir av med bollen. Bergqvist spelar upp mot Sema som sen får frispark. Finns det möjlighet för ett läge till? Nej. Det blev en dramatisk avslutning här i Östersund. Det var hemmalaget som ledde med 1-0. Utjämningen kom i den 93 minuten på straff. Emil Salomonsson gjorde 1-1 efter att Henrik Björdahl fixat straff. Jag har inget att säga om den situationen, utan det var straff. Något onödigt. Andersson, Göteborg fick lön för sitt slit mot slutet här, men bittert för Östersund såklart, som hade under kontroll. Emil Salomonsson såklart lycklig efter den där sena utjämningen och Blåvitt firar nästan som att det här vore en triumf. Ja, smakar den så? Jag tror det. När det kommer så här, och jag såg också målvakt Dahlbergs löpa ut 50 meter till Salomonsson för innan när straffen hade kommit, för att han såg ju hans block. Jag menar att den där räddningen han gör, han kastar sig, räddar Bobo Solanders skott. Och i läget efter får man straff. Då är det så mycket positivt som kommer med Salomonsson in när han ska slå straffen. Och det tror jag han fick av Dahlberg också.
två situationer i två olika straffområden under loppet av väldigt kort tid får vi säga, som faktiskt blev helt avgörande i den här matchen för poängfördelningen. Östersund ledde alltså sent efter ledningsmål av Curtis Edwards, men det blev 1-1 till slut här uppe på Jämtkraft Arena. Ja. Nej, men jag vill ha 3 poäng. Men 1 poäng får vi ta. Och Pontus, när han kan rädda den får vi backa hjälpa till. Så är det. Ja. Ja, det var lite närkamp mellan Bias och Saman Godos, och Saman är stark, kom förbi, sen är jag ensam mot halv Östersund, känns det som så. Men jag försöker först vara på passningen, och det gör lite som gör att det tar lite längre tid. Så spelar deras gubbe vidare, och så tänker jag bara, ja, skjuter han här så ska jag blocka den, och det gör jag. Så att, nej, det är kul att kunna göra viktiga saker åt rätt håll och inte bara åt fel håll som förra matchen. Ja, nej. Sen efter den där ruschen så kände jag lite i min baksida. Så jag fick stretcha lite, sen så var det bara att peta in. Så det var inte konstigt. Alltså. Jag har slått några i 90 plus innan, så att det är kul. Det är roligt. Nej, det är klart som du säger. Det är jobbigt. Jag vet att Jon sitter i studion, han har spelat fotboll. Han vet hur jobbigt det är när man inte lyckas göra det bästa för laget. Så det är kul att revanschera sig. Och det var roligt. En viktig poäng här borta mot Östersund. Men fotbollen är färskvara. Så det gäller en ny match, ny träning, om man inte är bättre än sin senaste insats. Ja, nej, men det blev väl dubbelt som du säger, i och med att jag fick gå på peting i straffen, så det blev det dubbelt. Och det är kul, det är ett gäng grabbar i vårt omklädning som jag brinner mycket för, så det är roligt att kunna hjälpa dem. Nej, vi gnuggar på. Vi har inte förlorat än, men vi hade velat ha en seger till. Men som det blir idag så kanske man får vara nöjd med en poäng. Men vi har varit hackade på länge, så att vi försöker bara samla kraft i vårt omklädningsrum och göra det bästa av situationen. Och som jag sa innan, det är ett gäng fotbollsspelare och ledare som drar åt samma håll, så att ni kommer nog få se oss mycket år. Det är det bästa. Det är underbart. Jag älskar att motbevisa. När oddsen är emot en, då har man haft hela sitt liv, så jag älskar det. Och det är fler i vårt lag som tycker om det, så det är perfekt.